Robinson är nu några veckor in i säsongen och spelplanen börjar att kasta som på allvar. Denna vecka har de två lagen fått kämpa mot att slippa skicka lagmedlemmar till duell där de får duellera mot deltagarna på Gränslandet. Lag Syd knep den första immuniteten efter en lagtävling i början på veckan. Sedan så möttes representanter från båda lagen för att förhandla om en person som skulle bli tvungen att duellera. Fredrik valde då att låta Charlotta från sitt egna lag åka iväg för att kämpa om att få vara kvar i Robinson. Under gårdagens sista immunitetstävling så blev lag Nord tvungen att ställa två deltagare åt sidan då de var fler i sitt lag. Efter en ganska snabb förhandling stod det klart att Hanna Danemyr, 44, samt Lars Goefeed, 58, var de som fick stå över. Trots att Lars var taggad på att tävla så blev han bortvald av sitt lag. Det kändes som att han blev överkörd. Senare uttryckte Lars sin besvikelse. Jag blir jävligt besviken när jag ledsen när gruppen väljer att ställa över mig, säger Lars i en synk. Motiveringen till lagets beslut att inte låta honom tävla har en del med åldersdiskriminering att göra. Att han ramlade under en tidigare duell hjälpte säkert inte hans chans att få tävla nu heller. Lars menade att han vaknade pigg och stark och frisk, men han är också dubbelt så gammal som många av oss andra, säger Charlotta i en synk. Flera tittare har tagit till orda på sociala medier och uttryckt sina tankar om lagets beslut. Flera menar att det rör sig om åldersdiskriminering. Åldersdiskriminering Man kan prestera bra även om man är lite äldre. Det beror på hur tränad man är och vilka kvalifikationer man innehar. Man ska inte bli ratad. Ålder är bara en siffra i detta sammanhang, skriver en person i ett kommentarsfält på Facebook. Lag Nord åldersdiskriminerar Lars hade nog gjort bättre ifrån sig än de andra hänsen. Riktigt obehagliga människor i det laget. Hoppas alla rycker. Skriver en annan. Tror att Lars har klarat det bättre än Fredde Oroble, skriver en tredje person.